Tackar. Nu ska vi skapa Triss. Ja, det ska vi göra. Spännande. Åh, vad roligt det ska bli. Hej. Ja, hej. Varmt välkommen Anders Ring från Sundsvall. Tack. Du är mekaniker. Ja. Hur är läget? År. Ja. Och nervös? Väldigt. Du har ju lyssnat på pappapanelen. Du har själv två barn. Är de med eller? Nej, de är hemma. Nej, de är hemma. Svärföräldrar. Hemma håller tummarna. Ja. Okej. Okay. Har du valt en låt? Jajamän. Du får hugga in och börja på en gång. Nu? Jag blir alltid så nervös av det här. Åh, men tänk dig att stå där på andra sidan då. Nu ska vi se. Ja, 50. Vi håller tummarna. Och du brukar umgås med barnen som är då 9 och 5. Mm. Det här tar ganska mycket av tiden. Vi gillar att fiska också. Är barnen med och fiskar? Ja, det händer väl ibland. Det kan bli mycket fiskutrustning det här om det går riktigt vägen. Och skulle vilja åka till Thailand? Ja, det blir det. Nästa år. Nästa år. Du har 2 på 1 miljon och 2 på 100 000. Kom igen då. Och 2 på 50. Och eventuellt fiska svärdfiska i Australien. 2 på 2,5 miljoner. Åh, nu är det nära. Det blir ju dubbelt i alla fall. Ja. Stort grattis. Ja, tack. Är det skönt att det är över? Ja, väldigt skönt. Nu vet du vad det blir. Oh. Det kom från hjärtat. Mm. Väldigt skönt. 100 000. Mm. Vad tror du att det kommer att gå till? Nej, det blir en resa. 2 resor kanske. Mm. Ja. Mm. Det är nästan den bästa investeringen man kan göra. Oh. Tid tillsammans. Vad bra. Grattis. Ja, tack. Vi vänder oss väl uppåt till nyheterna om jag inte har helt fel. Och kolla vad ni rapporterar om idag.